who doesn't understand Swedish. I will now have a presentation about the gray seal, and I will train and feed them at the same time. However, it will be in Swedish, so if you have any questions afterwards, I'll be happy to meet you at the Red House and answer any questions you may have. Här är jag båda med. Här är bra. Till och med först. Nej. Har jag lite för långt här? Jag har jobbat ganska mycket med björnarna på senaste, så de kanske inte är helt vana vid mig. Så vi hoppas att de vågar sig upp i alla fall. Ser du Noah? Gråsälen är den största av de tre sälsorterna vi har i Sverige. Och de finns i stora delar av Östersjön. Om man någon gång har varit ute i Stockholms skärgård med båten och sett en säl, så är det troligtvis en gråsäl ni har sett. Hör du det? Ja, kul! Sen har vi också två andra sälsorter i Sverige. Vi har knubbsälen, som vi hittar i bassängen här på andra sidan. Kanske till och med är någon här som har sett, hunnit se dem idag. De trivs bäst på västkusten. Men jag nämnde ju att vi har tre sälar. Och vi har ju då faktiskt också vikaren som finns i Sverige. Den trivs bäst längst upp i Östersjön där det är lite kallare vatten. Och den är också minst av dem. Och den har vi tyvärr inte här på Skansen. Och en fullvuxen gråsäl kan bli ungefär 3 meter lång och väga upp till 300 kilo. I alla fall hanen, för han blir lite större. Honan blir lite mindre, kan bli max 2 meter lång och väga upp till 200 kilo. Och att vi tränar på det här sättet, det är väldigt mår. Vi kan kolla mycket lättare på ögon så att de inte har något sår eller har fått något smuts i ögonen. Vi kan då också kolla att de är hela kroppen, att de inte har fått något sår på kroppen. Och det är mycket lättare för oss också att behandla sälen om det är så att de har blivit sjuk. För det är ganska mörkt i vattnet, så det hade ju varit väldigt svårt att hålla koll på dem på det sättet annars. Och det är ju väldigt mörkt för sälarna att se under vattnet också. Så man kan ju tro att det är ögonen de använder när de... Kolla sälen! Kolla sälen! Kolla! Den är där nära stranden! Det är den där! Den sitter där bakom!